Bretteribolaget presenterar sagan om de tre godisprovsmakarna och ökenrum. I en mysig, väldoftande godisaffär mitt i stadens centrum så arbetade tre stycken godisprovsmakarna. Den första provsmakaren hade jobbat i många år och älskade framförallt polkagris. Åh, oh, gott! Smakar bra det här, ja! Ja, trevligt att träffas! Den andra provsmakaren... Åh, god dag, god dag! Tjena, tjena! Lakrits var min specialitet. Det är en tjej. Lakrits var min specialitet! Man kan ha ganska grov röst även som tjej. Tjej. Och man är uppvuxen i hamnkvarteren i Göteborg, bland fiskarna. Och sen så var det en nybörjarprovsmakare som faktiskt inte alls hade fått börja med godisen. Utan som bara fick hålla på med liksom papper och cellofan och pinnar till slickpinnar och olika förpackningar och sådär. Det här var väldigt kvalitetsmedveten godisbutik. De tre godisprovsmakarna provsmakade varje enskild godisbit som de skulle sälja innan de sålde dem till kunden. Det var hög kvalitet. Det var ett väldigt kundbemötande och det var lite äckligt. Ganska mycket äckligt. Hur som helst, mellanprovsmakaren förberedde dagens arbete. Ja, det var de där stora polkagrisarna som de låg fram. Och så var det olika sorters lakrits. Finsk lakrits, söt lakrits, salt lakrits, djungelbröd, saltgrytor, lakritspipor. I en hög position. Och sen så var det olika typer av förpackningar till nybörjarprovsmakaren. Pinnar och papper och askar och sådär. Och medan hon höll på att förbereda så kom det lite sång om lakrits. Jo, då är det dags att fixa grejerna i godisaffären. Jo, jag tror jag börjar med den här stången. Polkagrisstången, får jag smaka på den? Och den smakar bra, den kan vi sälja. Och sen så får vi inte glömma bort all lakrits. Och lakritspiporna och saltlakritsen och djungelbron. Och inte alls glömma bort papprena som den lilla godispersonen ska smaka på sig till så de är bra. För ni vet att nu kommer refrängen och det går så här. För jag ska växa godisarna i då. Jag ska växa godisarna i då. Så gick de tre provsmakarna ut för att värma upp sina provsmakarmunnar och tungor. Den stora... Och mellan stålsatte sig för saltlaget. Och nu börjar... Är det papper jag ska? Men det är väl där man börjar alltså. Sen får man väl jobba sig upp i företaget. Och medan de förberedde sig, precis då, så smög sig en liten ökenråtta förbi gudisaffären. Klättra upp på provsmakningsbordet.
lakritshögen. Och så den där lilla, lilla apan. Några fina, fina kristaller runt omkring som ser så god ut. Gick vidare till den plats på bänken som var avsedd för nybörjarprovtagaren. Där låg det ju slickepinnepinnar, tablettaskar, cellofan i alla karamellerna. Och så låg det en sån stor påse som hette Tom och Jerry. Det kunde öka hos den sig för den kunde läsa. Och under på framsidan där så var det en bild av en annan liten gnagare. Så öka hos den tänkte, wow, ett litet hus till mig. Så ökarvåttan klev in i påsen och hittade en liten huvudkudde i form av en skumtomte. Och la sig där för att sova. Så mysigt. Kan vi få höra lite ökarvåttesnackning? Ökenråttan hade somnat så kunde man höra hur godisprovsmakaren kom tillbaka in i det här. Jag har uppmanat att jag provsmakar. Jag har provsmakat. Nu börjar provsmakaren. Ursäkta mig nu då. Är det mina förpackningar som ligger där på bänken? Men nu har jag tagit dem. Stora, seniora, godisprovsmakaren fick syn på att någon hade knapsat på den polka grisdock. Så blev han galen. Vad är detta? Har någon som har knapsat misstag? Det var det värsta jag har varit med om. Sen kom mellanprovsmakaren. Då ska det bli gott med lite lågryt, så får vi se. Vad är detta? Vad är detta? Här är någon som har min djungelbråd, den är alldeles blank och klistrig. Istället för sockrar och saltar och god. Och jag känner nog igen lite ökenråttespott när jag ser det. Behövs ingen DNA-prov här, tror du det? Och sen så kom den lilla nybörjarprovsmakaren fram till sin bänk och började kolla på pinnar och tablettaskar och cellofan att vi är in i karameller i. Och så fick vi syn på den där Tom och Jerry-påsen och de tog upp Tom och Jerry-påsen och sa: så låg där en sovande ökenråtta. Är det meningen? Är det här vad ni kallar en kvalitetsgodisbutik och säljer ökenråttor? Ökenråttor, det är ju visserligen en liten mus utanpå, men ser det verkligen vara ökenråttor i godispåsarna? De står visserligen, men nog är det levande. Därför vi gör oss av med. Så nybörjar provsmakaren tog ökenråttan i svansen och slutade. Och kröp vidare med svansen mellan benen. De tre godisprovsmakarna kunde fortsätta arbetsdagen med att provsmaka varje individuell bit av godiset innan de sen sålde det över disk för ytterst humana priser och med ett väldigt vänligt bemötande. 2 kronor tack. Och på så sätt så lever de lyckliga i sin julisaffär. I alla sina dagar skrivna! Mina damer och
musikredaktör Christian Dahl.